bakom oss kommer en Maria Rydqvist. Charlotte Kalla gav sig själv 4 av 5 äpplen. Hur många ger du dig i betyg? Ja, det här var ju mitt livs bästa lopp, så det får ju nästan bli 10 idag. Vi såg det. Jag vet inte om bilderna kom hem. Vi såg dig efter mållinjen här när du stod och hoppade precis bredvid Marit Björgen, lika lycklig. Ja, jag var överlycklig när jag gick i mål. Alltså jag hade aldrig föreställt mig att jag skulle bli 6a. Jag tänkte topp 10 om det går riktigt bra. Du sa ju för att du skulle gå ut och köra hårt i den klassiska delen. Och det gjorde du. Kan du berätta hur det kändes? Ja, och att jag skulle åka fort redan från starten. Jag har varit så himla slö just första 100 meterna. Så jag tänkte, nu ska jag åka max från start. Och det gjorde jag idag. Och jag fick en jättebra start och kom iväg precis som jag ville. Och sen var det lite svårt att se. Det är ganska dimmigt idag. Slutet sen, vi såg det inte på bilderna. Kan du berätta om slutet in mot mål? Ja, vi var ju en 4 stycken någonting. Och det är ju väldigt bra att komma bakifrån in i sista backen. Och jag lyckades bra med det också. Så att, men sen var det ju precis på håret att jag lyckades ta fässel där. Så men det gick perfekt idag. Du var båda det här inför stafetten, om du får sia. Ja, det känns jättebra inför stafetten. Och nu fick jag ju en match mot Steira också, som jag troligen kommer åka emot. Så det känns ju bra utgångsläge. Härligt, tack så länge. Tack.